Kulan, jag vet inte. Menar du på det här man Dunken. Nej, Jag tänker på det. Butten. Och vi säger dunken. Ja. Butten är fri. Butten är fri, låter ju bättre än dunken är fri. Nej. Dunk. Dunk. Ja men alltså, hej, jag kommer först igenom den dunk. Det kanske är människor från min kanal som bor i Skåne som vet vad man menar när man säger pjätt. Alexander Jonathan. Ja. Gå och sätt dig där nu. Musikvideo. Ja, det hade ju varit lite roligt kanske. Sätt det som att ni är musikvideor. Springa på en sommaräng, springa på en sommaräng. Springa på en sommaräng. Ja. I never opened what you said. I was too busy wrapped up in my head. Don't wanna seem eager, I gotta be cool. The last thing I want is to look like a fool. Jag tycker det här är kul. Jag har roligt nu. Jag hoppar på nu. Jag hoppar. Ska jag hoppa på nu? Hoppa på. Men hoppa på då! Oj! Oj, aj. Oh, I hate feeling so fake. Sorry I didn't respond for a week. I was in class and then I fell asleep. Woke up late for work and left my phone at home. Okej. Jag klarar tiden när jag ska göra. Styrsegel. Styrman! Styrman! Då kan vi leva loppan i livet. Kolla här. Är det syster? Det var skönare. Är de systrar eller? Vi klär oss i alla fall inte likadant. Jag hade gjort det. Oh, scary. Vadå scary? Dogfight. Varför Tackar är de. det alltid hundfight? Dogs. Doggy dog. Signes mun. Signes topphakan. Tänker du med hakan? Be cool. The last thing I want is to look like a fool. Sorry, I never quite seem like myself. It's just the low confidence cards I've been dealt. I'm willing to sway to any point of view that'll make me a bit more appealing to you. Oh. Sommarblomman. Är det verkligen sommarblomma? Jag tror att alla blommor ligger sommarblomma. Sommarblomma. Eller egentligen. Hej då. Oj, soffa vill man ju ha. Lina sitter i jätte... Mer. Jo. Hur funkar det nu då? Men nu funkar det mycket bättre. Vet du? Linka lilla. Linka lilla sjö, undrar var du är. Fjärran lockar du min syn, likt en diamant. Det blir typ på vissa toner. Alltså sommaren då. Jag bara känner så här när det är så här fint väder ute, när man åker hem och det är fortfarande ljust ute. Så otroligt härligt och jag känner bara mer än någonsin har jag väntat och längtat efter sommar. Så otroligt härligt. Nu ska vi åka hem. Beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close
why you are someone I rely on. You make me feel real. Summer days that drift away. Sorry I didn't respond for a week. I was in class and then I fell asleep. Woke up late for work and left my phone at home. I didn't mean to leave you hanging there all alone. Sorry I left you on red for the day. I couldn't think of anything worthwhile to say. I don't know just yet who you take me to be. And I don't want to spoil your impression of me. Oh, this is just what I do. Pushing you away, though I want to be close to you. Sorry I never opened what you said. I was too busy wrapped up in my head. Wanna seem eager, I gotta be cool. The last thing I want is to look like a fool. Sorry I never quite seem like myself. It's just the low confidence cards I've been dealt. I'm willing to sway to any point of view that'll make me a bit more appealing to you. Oh, I hate feeling so fake. Sorry I didn't respond for a week. I was in class and then I fell asleep. Woke up late for work and left my phone at home. I didn't mean to leave you hanging there all alone. Sorry I left you on red for the day. I couldn't think of anything worthwhile to say. I don't know just yet who you take me to be. And I don't want to spoil your impression of me. Oh, this is just what I do. Pushing you away, though I want to be close to you. Sorry I never opened what you said. I was too busy wrapped up in my head. Wanna seem eager, I gotta be cool. The last thing I want is to look like a fool. Sorry I never quite seem like myself. It's just the low confidence cards I've been dealt. I'm willing to sway to any point of view that'll make me a bit more appealing to you. Oh. Jag fick bara en tanke som jag vill dela med er. Varje gång innan jag ska ha en andakt eller hålla en andakt för mina ungdomar i kyrkan, jag jobbar som ungdomsledare, så brukar jag alltid be och fråga Gud liksom vad han vill att jag ska prata om. Och den här gången så kände jag bara att direkt så fick jag någonting som jag vill prata om. Jag ska inte berätta för mycket för det här är nästa vecka ska jag höra för mina ungdomar. Men ni vet att man brukar säga att man blir som de man spenderar mest tid med. De fem närmaste personerna, eller de 5 personerna som du spenderar mest tid med, är de som du blir som. Man liksom tar efter dem väldigt mycket. Och att man därför ska tänka på vilka det är man umgås med och vilka det är man har runt omkring sig. För att om det är en person som sprider väldigt mycket negativitet eller pratar dåligt om andra, så ska man ha i åtanke att det också påverkar en själv och man blir som den personen. Men det här gav mig en tanke i att vi som kristna, det som vi absolut helst vill är att bli mer som Jesus. Han är vår ultimata förebild och vårt ideal i hur vi ska leva och hur vi ska vara som människor. Eller vad vi ska sträva efter att vara som människor. Och det fick mig bara att tänka så här: det är därför vi ska spendera tid med Gud och spendera tid med att lära oss om vem Jesus var.
ju mer tid vi spenderar med Jesus, desto mer blir vi som honom. Det gav mig bara så här en tankeställare att om vi vill bli mer som Jesus så innebär det att vi måste spendera tid med honom och lära oss vem han var. Ju mer tid vi spenderar med Jesus, desto mer blir vi som honom. Jag tyckte det var en härlig tanke och det gav också så här ett perspektiv av att det handlar inte om prestation, det handlar inte om att jag hela tiden ska prestera eller att jag ska ta tid för Gud, ta tid i Bibeln för att göra Gud glad. Utan det handlar mer om för att jag vill bli som Jesus. Jag vill bli osjälvisk, jag vill vara ödmjuk. Och därför så tror jag att det är viktigt att tänka på att vi vill ha Jesus, spendera tid med Jesus för att bli mer som honom. Han är den ultimata förebilden och den som vi ska bli mer som. Eller sträva efter att bli som. Jag tyckte bara att det var en härlig tanke. Att tänka att på samma sätt som att vi blir som de vi spenderar tid med. Så kanske vi bör spendera mer tid med Jesus för att bli mer som honom. Och jag känner i mitt eget liv att jag har blivit mer som Jesus. Ju mer jag har tagit tid för Bibeln. Ju mer jag har tagit tid till att prata med Gud. Jag gillar att tänka att det inte är att jag gör Gud glad av att jag läser Bibeln. Utan det är att jag blir den bästa versionen av mig själv. För att jag blir mer lik Jesus. Så det var bara en uppmuntran som jag ville skicka med i den här videon. Och en tanke. Och också på samma sätt som du blir vad du äter. Du blir vad du fyller det med. Du blir inte bara matmässigt utan också vad du fyller ditt liv med. Du fyller ditt liv med positivitet och tacksamhet. Då är det den du kommer bli. Tack så jättemycket för att du kollade på dagens video. Jag hoppas verkligen att du gillar den här videon och att du väljer att trycka tummen upp för det stöttar min kanal supermycket. Kommentera också om det är om ni har något tips på hur man spenderar mer tid med Gud eller vad ni brukar göra när ni spenderar tid med Gud. För att det är kul att få höra vad vi andra gör och hjälpa varandra. Ha en fantastisk dag fina du. Jag hoppas verkligen att du får en bra dag och att du känner dig glad och tacksam och positiv efter den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då! Butterflies are floating like your red hair.